hade han inte skrikit sist. Ja, Ronja, då har jag bevisat att du kan bli sångerska. Ronja, vi är på ett jävla vad är ni här? Fråga henne vad ni gör här. Vi har tydligen kommit lite vilsa. Kanske vi kan ta till? Ja, där går skogsvisar överallt. Vart är ni på väg? Vi är på väg till Blåbärsdalen. För att hämta bok med min syster Ida. Då vet jag vad ni ska. Vi är med oss. Här är det. Lägg oss här, vågar vi inte gå. Lycka till nu, kära vänner. Hejdå! Undrar vilken som kommer på nivå 6? Åh nej, bröten! Hur ska vi komma förbi då? Oj då, det här är inte bra. Vad ska mamma säga då? Brats, det är
vaknat, jag får inte höra dig hjälp. Det läskiga är här. Vänd ditt mun! Jag kan så gå av dig. Det är lite kallt här. Nej, min hund jag vill inte pälsa av. Du måste gå vidare innan jag tar bort den där påsen. Jag var verkligen hungrig.